Nu har vi passerat mitten på mars. Då börjar de har börjat sjunga Grönfinken. Och jag har hört här nere i Skåne har jag hört bofinken. Eh, så att, eh, jag tänkte ta de två fåglarna grönfinken och bofinken. Bägge två är finkar, eh, det vill säga att de är bulliga. De har en kraftig näbb och de är fröätare. Det är, det, som, det är därför man heter fink. Ordet fink kommer faktiskt från bofinken, för den säger fink, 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 fink. Inte som sin sång, utan den säger det som sitt lockläte. Eh, hur är sången hos grönfinken? Jo, den låten, den har flera stycken läten i sin sång och den har dessutom en väldigt rolig sångflykt. Så om man hör en grönfink så kan man gå dit och titta för den flyger ofta upp och flyger lite runder. Den låter så här. Och sen kommer den nästan alltid. Yeah! Yeah! Det är grönfinken, stor och bullig. Har tyvärr minskat lite de senaste åren för den har fått en, en sjukdom. Eh, men den finns och den sjunger tidigt på året. Den andra som då är Sveriges näst vanligaste fågel har jag hört, men just idag nu är det för kallt här nere så att det, det, det tar lite tid. Det är bofinken. Och den sjunger ju Finkar har alltid en lite kraftig sång. Man hör när det är en fink som sjunger. Det är aldrig något försiktigt sådär. Alltså det är lite buffigt som de ser ut. Alltså lite bulliga och lite kraftiga. Eh, bofinken har en fallande strof och sen kommer det en liten knorr på slutet. Alltså, Så låter den där jag bor. På andra ställen så kan det låta eller något liknande. De har lite olika dialekter. Eh, det finns många ramsor som man har tagit fram för att komma ihåg bofinkens sång. En del, en del en ramsa jag fick lära mig var så här. Snälla lilla mamma, kan jag få gå på bio? Eh, jag hörde att i Danmark så sa man så här under kriget, under ockupationen, så sa man Listen, listen, listen to the English radio! Och du kan säkert höra många andra fler sådana här på bofinkens lite stundiga. Den är bra att lära sig, för i slutet på april så kommer lövsångaren, den vanligaste fågeln i Sverige. Den ser man inte så ofta för den sitter oftast gömd inne i vegetationen. Men lövsångaren, eh, att kunna skilja bofink och lövsångare, de två vanligaste fåglarna i Sverige. Ja, bofink, grönfink.